Superkraft, den bästa som någon någonsin haft. Inte supersmart och superstark, men att be till Jesus som kan allt. Jag har fått en superkraft, mer värd än en silverskatt. Hej och varmt välkomna till 11.00, en talkshow för hela familjen med spännande gäster, med en utmaning, med musik och med glasstest och med mig, Samuel, som är programledare för denna fantastiska show. Och innan vi tar in vår första gäst så ska vi få njuta av lite musik tillsammans. Så är ni beredda där hemma? Nu kör vi musiken. Är det dags att välkomna min första gäst, den lamemannen. Får jag en stor applåd för honom? Välkommen! Varmt välkommen hit, du den lamemannen. Du har varit med om något väldigt märkligt och det är därför du är här, för att berätta om det. Ja, det stämmer verkligen där. Det har varit med om grejer, det ska jag berätta. Men innan du berättar om det så undrar nog jag och även våra tittare där hemma. Varför bär du runt på en säng? Jo, det ska jag säga dig. Alltså, den här sängen, den har jag legat på i flera år. Ja, alltså jag har ju en säng där hemma som jag har haft i åtminstone ett par år. Men jag brukar ju inte bära runt på den ute bland folk för det. Mm. Nej, men det här var ju kanske lite annorlunda. För att jag var ju, som du presenterade mig, den lame mannen. Och den lame mannen, alltså det betyder ju att jag låg på den här sängen. Jag kunde inte flytta mig därifrån. Att vara lam innebär att man kan inte gå. Jag hade ingen kraft i ben eller armar eller kropp. Alltså jag bara låg där. Men nu gick du ju in med säng och kudde och allt. Hur kommer det sig? Ja, det är ju det som är historien. Alltså. Det är därför du är här. Ja, precis. För att berätta om det. Så är det ju. Och det är ju helt fantastiskt. Alltså. Det är ju så att jag låg ju på den här blickstilla. Varje dag? Varje dag i flera år.
fick lite käk så där, har lite kompisar. Och det var faktiskt kompisarna som har gjort det här möjligt för mig, mina vänner. Kompisarna har gjort så du kan gå? Ja, det kan man säga. Alltså det börjar där någonstans. För att de hade hört talas om en man som hette Jesus. Mm. Och så kom de till mig och sa, du, vi tar med dig till Jesus. Så ja, men hur ska ni göra det? Jag ligger ju här liksom stel som en pinne. Men de fann på råd så de bar mig på den här sängen. Alltså jag låg där. Och så bar de iväg mig till ett ställe där de visste att Jesus var. Och du bara hängde med på sängen? Ja, jag kunde inte göra så mycket annat. Nej, alltså du kunde ju inte gå därifrån direkt. Nej, nej, nej. Så var det ju, absolut. Så att de bar dit mig. Och så när vi kom fram, var fullt med folk. Flyttade folk och släppte in dig? Så nej. Det är liksom ingen hyfs på dagens ungdom. Alltså det var mycket ungdomar om man säger så. Ja. Så att det... Vi kom inte fram till Jesus. Så att då fann de på råd. Min polare där, George tror han heter. Ja, det var George som var det. Och han sa att vi går upp på taket. Upp på taket? Ja. Så vi klättrade upp på taket. Alltså klättrade, de bar mig. Ja, du hängde med. Ja. Så jag hängde med liksom och så upp på taket. Men du, då måste jag bara få förtydliga för våra tittare att här pratar vi inte om de här... taken som vi har i Sverige som ser ut som spetsiga, utan här pratar vi om platta tak. Ja, det här var platt tak. Det här hände ju i Israel. Ja. Och där har man mycket platta tak. Så tog jag upp mig på taket. Där stod vi. Jesus var inne i huset. Fullt med folk? Fullt med folk. Jag tror inte han fattat att jag var där. Ens en gång. Så mycket Nej. Folk var det. Så att de var uppe på taket så tänkte jag, smart idé, George, upp på taket, vad gör vi nu? Men de fann på råd igen, vet du vad de gjorde? Nej, ingen aning faktiskt. De började riva upp taket. Hade med en hacka, bände med... Alltså de gjorde ett hål i taket? Alltså de tog hål i taket, de tog sönder taket skulle man kunna säga. Mm. Så det blev ju lite livat. Ja, ja. Ägaren kom eller om det var någon annan som kom, någon släkting. Han var ju inte så glad, men de lyckades hålla undan honom. Jag vet inte riktigt hur det gick till, men... Nej, de var ju flera. Han var flera, det... Ja. Ja, det så är det. Så att de tog hål i taket. Och sen så band på rep här då på sängen. Och så när jag låg där så... Hissa ner mig. Hissa ner dig ifrån taket? Mitt ner framför Jesus innan. Så du ju ramlar ner skräp och grejer och tegel. Och alltså det är lite murbruk och sånt där. Så det är den typen av konstruktion på taket. Ja, ja, ja. Men du, vad sa Jesus då? När det kommer en lam man ner i en säng mitt framför fötterna på honom? Ja, jag tyckte nog han såg lite snopen ut faktiskt. Ja, ja. Milt. Ja. Lite förvånad. Men jag kom ner där och låg stel som en pinne. Ja. Och Jesus tittar på dig kanske? Han tittar på mig och sen så sa han någonting konstigt. Vad sa han då? Då sa han, dina synder är förlåtna. Dina synder är förlåtna? Ja. Och då blev du frisk? Nej, nej, nej. Jag låg där lika stel ändå så här. Jag tänkte, ja, säger han så. Så började jag tänka, vem kan förlåta synder? Och det var ju fler som gjorde det där inne i lokalen alltså. Ja. I huset. Det fanns ju med lite skriftlärda och lite, alltså riktigt... begåvat fint folk framför ja, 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 ja. Också. Det var inte bara från stora staden. Ja, precis. Så att de funderar nog likadant. Att vem är han? Jesus som kan förlåta synder. Och det där fattar ju Jesus i stämningen där. Att så här tänkte de. Ja. Så att då kom det som var mest märkliga för mig. Alltså hur jag kan idag gå och sitta här. Då sa han, ta din säng och gå, sa han. Ta din säng och gå. Ja, och där låg jag. Då tänkte jag, vad gör jag nu då? Tog du din säng och gick? Ja. Alltså då började jag känna. Jag fick tillbaka lite styrsel i kroppen. Och så jag reste mig. Så jag tog min säng och jag gick. Ut därifrån? Ja. Och kunde gå? Ja. Det här är ju otroligt fantastiskt. Tänk att Jesus kunde göra dig frisk. Ja, och vet du vad som jag tycker det mest fantastiska? Nej. Att jag tror att Jesus, han kan göra så med alla som kommer till honom. Så kan han göra dem friska, han kan se till deras behov. Du menar att det var inte bara
inte bara dig som Jesus hjälpte. Nej. Och vill hjälpa. Nej, nej. Han hjälpte jättemånga och han hjälper alltså än idag. Det här är ju ett tag sedan. Mm. Det här är ju fantastiskt, eller hur? Tänk att en man som var lam i så många år fick möta Jesus och nu kan han gå. Jag är så tacksam, lame mannen, för att du tog dig tid att vara med i våran talkshow 11.00. Och du har ju mycket att se, har jag förstått det som. Du har ju legat på den här sängen ganska länge, så vi ska släppa iväg dig på nya äventyr. Vi önskar dig allt gott och hoppas att du får en fantastisk sommar. Kul att få vara med. Hej då. Hej då. Vi ses kanske framöver. Man vet aldrig. Och vi som är kvar här, vi ska nu ägna oss åt sommarens stora glasstest. Häng kvar, för det här, det vill du inte missa. Hej, jag heter Hilma och jag ska testa Iglo Cola. Jag heter Jakob och jag ska testa Magnum Ruby. Och jag heter Hilda och jag ska testa Connecto Mermaid. Ja, det som namnet säger så smakar den här kolan och det är en isglass, så det är ju svalkande i alla fall. Och som du ser så kan du, oj då, dela på den så du kan bjuda din kompis. Så jag ger den här 3 tummar av 5. Mm. Den här glassen var god. Chokladen smakade gott. Choklad med lite jordgubb, tror jag. Men fast mitten, själva glassen, den smakar inte så mycket. Jag fick fram lite smak och den var god, men det räckte inte. Så är den 4 tummar. Oj. Ja, och min smak är lite vanilj och lite jordgubb typ. Och sen, ja men den var väldigt god och struten är rosa. Så det var ju kul. Ja, den får 4 tummar. Mycket bra. Det där, det såg ju gott ut, eller hur? Innan vi tar emot min nästa gäst så ska vi köra lite mera musik, så varsågod! Dags att välkomna våran
andra gäst. Maria, ge henne en varm applåd och varmt välkommen hit. Tack så mycket. Vad kul att vara här. Kul att du ville komma hit. Maria, du är också här för du har varit med om någonting märkligt som jag har förstått det. Kan du berätta, vad har du varit med om? Min syster och jag, Marta, vi var med om någonting helt fruktansvärt. Våran bror Lazarus blev väldigt sjuk. Och när han hade varit sjuk några dagar så började vi bli riktigt oroliga. Vad gjorde ni då? Vi skickade Lazarus till doktorn, men inte ens mediciner funkade. Så då så tog vi kontakt med våran vän Jesus. Det var väl ett jättebra sak att göra. Och Jesus, han kom och botade Lazarus, förstår jag? Inte riktigt. Jesus, han kom inte. Han kom inte? Nej, utan det dröjde flera dagar innan Jesus kom. Och då hade Lazarus redan dött. Vad tråkigt att höra. Ja, jag och Marta, vi var jätteledsna. Och när Jesus väl kom så var jag rätt besviken på honom. Varför kunde han inte komma innan Lazarus hade dött? Vad gjorde Jesus när han kom då? Jesus följde med oss till graven och där gjorde han något riktigt märkligt. Och då, berätta. Han ropade på Lazarus och sa, kom ut. Men vänta nu här, Lazarus låg i en grav, han har varit död i 4 dagar och Jesus ropar, Lazarus kom ut. Jag fattade ingenting, jag tänkte, vad händer nu? Vet inte Jesus att Lazarus är död? Vad hände då? När Jesus ropade, det var nu det fantastiska hände. Lazarus kom ut ur graven. Lazarus som var död, din bror. Ja, och jag hade själv lagt Lazarus i graven. Och det var ju flera dagar sedan som du sa. Men när Jesus ropade så vaknade Lazarus till liv igen. Det här är ju helt fantastiskt. Jesus uppväckte alltså Lazarus, din bror, ifrån de döda. Det är helt otroligt. Men du, varför tror du att Jesus dröjde så länge med att komma? Jag vet inte riktigt varför Jesus dröjde, men jag tror att Jesus vet vad som är bäst. Och ibland så gör han ett under snabbt och ibland så behöver vi vänta lite. Men oavsett hur lång tid det tar så tror jag att Jesus vet vad som är bäst och gör det för oss. Det låter som en väldigt bra inställning, Maria. Tack att du kom och delade det här med oss, att du berättade om din bror Lazarus som var död. Men som Jesus gjorde levande igen. Det är ju otroligt fantastiskt att få höra om en sån sak. Maria, du ska få återvända till din bror och syster. Hälsa dem så mycket från oss. Det ska jag. En applåd för Maria. Tack Maria. Vi ska nu fortsätta den här talkshowen med en utmaning där alla ni hemma kommer att få vara med. Så spetsa öronen, för nu kör vi. Nu har det blivit dags för våran utmaning som jag är helt säker på att jag har suttit och väntat där hemma och tänkt, vad kommer det bli? Vad ska jag göra och hur ska jag vara med? Det ska jag berätta för dig nu och till min hjälp så har jag allas våran Tobbe. Och Tobbe, vad kommer du inrullandes med här? Här kommer jag inrullandes, jag tyckte det passade så bra. För vi hade ju Maria här och din brorsa Lazarus. Han såg väl ut ungefär så här, kan jag tänka mig, när Jesus kallar ut honom. Så att jag har en kopia på Lazarus här. Och det passar ju bra på många sätt. Kan du säga ett sätt, Samuel? Jag vet inte om jag kommer på något sätt. Men, nej, men då ska jag säga. Du behöver inte snacka hela tiden. Nej, tack. Nej. Tack. Så att då säger jag det. Och då är det så här. Att det är ju fortfarande lite, tyvärr, coronatider. Men bunkringen har vi väl säkert kvar lite utav toapappret. Ja, jag har många hemma. Ja, det har jag med. Har ni också där? Ja. Så att då ska jag utmana er, alla unga och gamla, på att göra en, ja, jag tänkte säga snyggare, kanske är fel ord, men en bättre Lazarus-inlinning än vad jag har lyckats med. Och då har ju, tycker jag, att jag har lyckats väldigt bra. Ja, den är fin. Någon liten skamfläck här kanske, att det syns lite av armen och sånt där. Men kan ni lyckas göra det här bättre än mig, då finns det ett stort pris att få.
Det är minst en låda pigelin. Minst en låda pigelin. Ja. Så det handlar alltså om att du tar din bror, syster, kompis, förälder, någon du känner eller inte känner. Ja, det går lindar också in dem i toapapper. Oanvänt. Ja. Sen så ber du en kompis eller dina föräldrar ta en bild, lägga på Instagram och tagga med hashtaggen pingstäla. Så kommer jag och Tobbe att titta på de här fantastiskt vackra bilderna. Och den finaste Lazarus-mumien skickar vi en låda pigelin till. Ja, och det står ju fritt om man vill spexa till det lite grann också med... Ja, ni får tänka själva. Jag ska inte ge några man kan, allt för bra tips. Man kan pimpa sin mumie. Man kan pimpa sin mumie. Eller sin Lazarus. Ja, ja, sin Lazarus. Alltså, det, då är det. Ja. Ja. Och nu förstår jag att du där hemma, du håller ju på och tänker, hur ska jag göra? Vem ska jag linda in? Och wow, tänk om jag kommer vinna en hel låda med pigelin. Och nu ska vi köra lite mer musik och under tiden så kan du fundera på, vem ska jag snurra in och var ska jag äta min pigelin? Tänk att Jesus har gjort så mycket som han har gjort. Han botade den lame mannen. Han uppväckte Lazarus från de döda. Och precis som Maria sa så tror jag att Gud har en perfekt timing.
Ibland så tänker vi, Gud, varför dröjer du? Gud, nu är det läge att göra någonting. Varför kommer du inte nu, Gud? Och Gud dröjer. Men jag har lärt mig att Gud kommer aldrig för sent. Jag kan vara för tidigt ute, men Gud, han kommer aldrig att komma för sent. Och jag är helt övertygad, precis som den lame mannen var, precis som vad Maria var, att när vi ber, när vi frågar Jesus om hjälp, så vill han hjälpa oss. Och jag vet inte hur du har det i ditt liv, om du brukar be till Gud eller om du inte brukar be till Gud. Men jag skulle vilja uppmana och utmana dig att göra det till en vana. Att varje kväll tacka Gud för den dag som har varit och så be honom om hjälp. Jag tror att det händer någonting när vi ber. Och innan vi avslutar så ska jag ta och be en bön tillsammans med oss. Och sen är ni varmt välkomna att följa med oss när vi har gudstjänst här på YouTube och på vår Facebook-kanal nästa söndag klockan 11. Men vi ber tillsammans. Tack Jesus att vi har fått ha den här talkshowen. Och tack att vi har fått höra om vad du har gjort. Och tack att det du har gjort, det kan och kommer du också göra framöver. Tack att för dig är ingenting omöjligt. Till och med Lazarus som var död och den lame mannen som inte kunde gå, de kunde du hjälpa. Och jag tror att du också kan hjälpa mig och de som tittar på den här sändningen. Tack att du har hela världen i din hand. I Jesu namn. Amen. Ett stort tack till dig som har tittat. Jag önskar dig en riktigt skön sommar. Glöm inte bort vår utmaning. Du kan vinna en hel låda med Piggelin. Glöm inte bort att äta glass. Det är viktigt och det är bra på alla sätt. Ha det nu så gott så ses vi framöver. En superkraft. Den bästa. Vänta, vänta. Lite mera. Det, ja, det är ett hål i mitten. Vänta, bak en centimeter där. Du ska hålla i den. Så, och då. Kan du hålla i mig också? Ja, jag håller. Vi börjar med att dra en hitåt så du får rulla in honom i bild. Nej. Då ska jag få välkomna kväll, glöm det, det är inte alls kväll, det är förmiddag.